11, 10. Nej, det är inte det. Här. 11, 10. En annan färg så. Är 1200 lika mycket som 1200? Okej, okay. 1200. Det här är det. Alltså 12 och 100, 2 nollor. Och 1200. Ja, så är det svar. Nej, 1200. Så svar är. Ja, de är lika. Lika mycket.